Hallå på er! För er som inte känner mig så heter jag Daniel Högvall, undervisar i kriminologi och juridik på Katedralskolan i Växjö. Ni har säkert någon gång läst en löpsedel om brottslighet, annars så har ni nog aldrig läst en löpsedel tror jag, för de flesta löpsedlar handlar lite då och då om brottslighet. Ni har hört på nyheterna, ni har läst i en tidning eller pratat med en kompis eller en släkting vid en middag om brottslighet. Det är ett kärt diskuterbart ämne det här med brottslighet. Inom kriminologin så studerar vi ju massa olika aspekter utav brottslighet. Varför begår människor brott? Hur ska samhället reagera på brottslighet och så vidare. Men för att ha ett bra underlag för att liksom veta vad det är vi diskuterar egentligen så måste vi kunna mäta brottslighet på något sätt. Massmedier gör detta till viss del när de blåser upp på löpsedeln att ungdomsbrottsligheten skjuter i höjden eller mordfrekvensen ökar eller någonting sånt. Den grova brottsligheten, organiserad brottslighet ökar och så vidare. Det är framförallt det vi hör på nyheterna. Det är ganska sällan vi hör om att brottslighet minskar. Vi ska i den här snabbkursen, och jag säger snabbkurs, det måste inte nödvändigtvis betyda att det blir väldigt, väldigt kort. Jag har en tendens att prata ganska mycket, men jag ska försöka hålla det så kort jag kan. Men vad jag framförallt menar med snabbkurs, det är att det kommer inte bli allt. Vi kommer inte hinna in på alla delar som handlar om just det här med att mäta brottslighet, utan vi skrapar lite på ytan. Jag ska också visa er, ge er lite redskap för att själva plocka fram statistik. För det är nämligen statistik som är huvudkällan till den här frågan, hur vi mäter brottslighet. Det är statistiken som vi har som vårt diskussionsunderlag när vi sedan diskuterar kriminalitet på olika sätt. Så om att mäta brottslighet är, om jag ska vara helt ärlig, en oerhört viktig kunskap för att förstå brottslighet. Och för att förstå, alltså varför vi vill förstå brottslighet, det handlar ju ofta om att vi vill förstå samhället på något sätt. Just det här pratar jag med mina kriminologielever om, men det här är också relevant inom samhällsvetenskapen till exempel, såklart. När man ska planera ett samhälle så måste man ju, och planera samhällsåtgärder så måste man ju ha kunskap. Och fakta, kunskap om kriminalitet, kriminalitetens utveckling över tid, det mäter vi gärna via statistik. Så det kommer bli en statistiktyngd föreläsningsserie det här. För det första då, vad kan mätas? Ja, till exempel så kan man mäta brottslighetens omfattning. Och det menar vi då hur många brott som begås. Där kan vi bryta ner och titta på hur många brott av en viss kategori, av ett visst specifikt brott begås. Vi kan titta på det per år, vi kan titta på det per månad, vi kan titta, i vissa fall i alla fall, vi kan titta på det på hela landet eller vi kan titta på det på mindre regionala indelningar. Men brottslighetens omfattning, hur många brott begås, det här är ju kärt att diskutera. Så här många brott begås det. Bra, när vi har den här statistiken, när vi får den här faktakunskapen så kan vi också diskutera det här med lite mer tyngd. Någonting som man också brukar diskutera är brottslighetens karaktär, vilka brott är vanligast? Om vi tittar på löpsedlarna igen, för att återkomma till det, så kan man ju tro att det är den absoluta grövsta brottsligheten som är den vanligaste eftersom det är den som det skrivs om där. Mord, rån och så vidare. Men så vet ju vi, kanske tror jag, vi har en viss känsla i alla fall för att så ser det inte ut. De vanligaste brotten är brott som aldrig når löpsedlarna. Men det kan man studera då. Man kan titta på vem som begår vilka brott. Alltså, vilken kategori av människor är det som begår vilka typer av brott? En spännande del av kriminalstatistiken. Brottslighetens utveckling över tid tycker jag är jättespännande och kanske också mest relevant egentligen när man ska då diskutera hur alltså vad som händer med brottsligheten. Är det ett större problem idag än för 10 år sedan? Vilka brott är det som har utvecklats mest de här senaste 10 åren? Vad har vi sett en ökning i antalet brott? Vad har vi sett en minskning i antalet brott? Och så vidare. Ja, precis.
Man kan också titta på, ja, det här antalet brott, det är ju då brottslighetens omfattning, men man kan också titta på karaktären, jämföra olika brott och se vad har hänt med de här. Man kan titta på till exempel misshandelsbrottet i relation till något annat brott, datorbedrägeri, ett brott som jag vet har ökat väldigt mycket de senaste 10 åren till exempel. Då skulle man kunna jämföra dem med varandra och se, okej, vilken brottslighet är det som ökar mest? För att på något sätt förstå också en del utav samhällsutvecklingen. Att datorbedrägerierna går upp kanske har vissa förklaringar, att vi lever ett mer aktivt liv via våra datorer och på internet och så vidare. Medan våldsbrottsligheten, misshandelsbrotten, kanske inte förändras i takt med den teknologiska utvecklingen, utan har vi en ökning av misshandelsbrotten, om vi nu har det, så beror det på andra saker. Så att jämföra brott med varandra över tid kan också vara spännande. Också titta då på vem som begår de här brotten över tid, för att förstå oss på lite om det har skett förändringar i vilka grupper som är mest brottsbenägna. Man kan också titta på återfallsstatistik, det vill säga att man har begått ett brott, lagförts för det här brottet och sen återfaller i brott igen. Inom en 3-årsperiod brukar man titta på där, hur många har liksom återigen lagförts för ett brott inom en 3-årsperiod efter det att man har avtjänat sitt straff. Och så har vi utdömda påföljder. Där har vi kriminalvårdens statistik. Vilka påföljder är det som vanligast utdöms för olika typer av brott? Hur vanligt är det med fängelsestraff i relation till bötesstraff? Och så vidare. Bra, vi går vidare lite grann. Hur mäter vi då den här brottsligheten? Vi tittade på vad som kan mätas, exempel på det. Och då så ska vi snabbt här bara gå igenom vilka metoder som vi använder. Och sen kommer jag i separata delar gå igenom de olika metoderna och visa lite exempel på det. För det första så har vi en kategori som vi kallar för kriminalstatistik. Ibland i viss litteratur så kallas det för officiell statistik. Där har vi anmälda brott, konstaterade fall av dödligt våld, handlagda brott, kallades innan 2014 för uppklarade brott. Vi har misstänkta personer, handlagda brottsmisstankar, personer lagförda för brott, kriminalvårdsstatistik och återfallsstatistik. Alla de här kommer jag alltså beröra i separata delar i den här lektionsserien. Vi har offerundersökningar. Till exempel den nationella trygghetsundersökningen, förkortas NTU, som jag också kommer att prata om. Där man alltså helt enkelt studerar brottslighet utifrån offrets perspektiv. Där man offer själva får liksom berätta om den brottslighet de har utsatts för. Självdeklarationsstudier handlar om att man redovisar huruvida man själv har begått ett brott eller inte. Och det här har vi en undersökning som kallas skolundersökningen, som genomförs med årskurs 9 i Sverige. Där man helt enkelt ställer frågan, har du begått något brott och i så fall vilket? Ja, vi ska prata mer om alla de här i separata delar alldeles strax. Men som sagt var, lektionsserien heter Om att mäta brottslighet. Vi lär oss det här för att vi ska förstå, skaffa oss faktakunskaper, någon slags kunskapsunderlag till att sedan diskutera brottslighet på olika sätt. Först när vi har förstått oss på brottslighetens utveckling över tid till exempel, så kan vi också börja studera effekter av olika typer av politiska förändringar som man har gjort. Till exempel så kan det vara intressant att fundera kring om man genomför en straffskärpning av ett visst brott i syfte att få ner brottsligheten av just det här brottet. Så måste man ju kunna se om det här har haft några effekter. Och då får man liksom lära sig att studera den här brottsligheten över tid. Om man vill titta på olika typer av andra samhällsinsatser, så kan man ju också studera det här då, som sagt var, över tid. Så att med den här kunskapen så får vi ett bra diskussionsunderlag. Utan den här kunskapen så kan vi bli lurade av de som säger sig ha kunskap om brottslighetens utveckling. Utan den här kunskapen så förstår vi kanske inte nyhetsartiklarna vi läser, löpsedeln vi ser. Vi kan inte heller vara kritiska till det vi läser och hör.
Och det kommer jag också till i den här lektionsserien mot slutet. Jag kommer bolla in det lite grann ibland, men mot slutet sammanfattar jag i ett avsnitt som handlar om metodkritik. Det vill säga, vad ska man då tänka på när man använder statistik för att dra slutsatser om brottslighet? Det är jättemycket. Och vi kommer lära oss att statistik kanske är den bästa kunskapskällan vi har till att förstå brottslighet. Men den har massa svagheter egentligen. Och de svagheterna kommer vi att diskutera. Bra! Det här var min introduktion. Kör vi lite om de olika delarna.